Vid 23.35 svensk tid måndag kväll briserade en bomb på Manchester Arena där Ariana Grande uppträdde. 22 personer är nu bekräftat döda och runt 60 har skadats. Och enligt polisen så är det en självmordsbombare som har utlöst den här bomben som alltså dödat hela 22 människor. Fruktansvärda uppgifter som vi nås av den här tisdagen. På plats i England har vi vår Petra Nordlund. God morgon Petra. Hur kände du och tänkte när du fick reda på vad som har hänt i Manchester? Ja, alltså man känner ju så här, inte igen. Det var ju precis nu i slutet av mars som terrorattacken inträffade i Westminster och sen hade vi den i Stockholm och så en till och också en attack mot barn, mot unga människor. Så jävligt uttänkt och så otroligt vedervärdigt. Reaktionerna runt omkring dig från Storbritannien, både officiella och vanliga mänskliga. Vad kan du berätta, Petra? Ja, alltså det är mycket. Det har ju varit helt fruktansvärt, till exempel på sociala medier, på Facebook. Det är ju människor som postar som inte visste vart deras barn fanns i natt och som var förtvivlade och letade efter familjemedlemmar och så vidare. Det här är min dotter, har ni sett henne? Har någon sett henne? Och så vidare. Det är chock och det är förstämning och alla reagerar ju på precis samma sätt. Hur man kan tänka ut någonting så jävligt, alltså riktat mot en konsert med unga människor som går för att se sin idol. Det är säkert flickor och pojkar som har tjatat sönder sina föräldrar för att få gå på den här konserten. Och så inträffar det här. Theresa May har också varit ute förstås, premiärminister Theresa May, och fördömt attacken. Om en timme ska man hålla ett möte där vi då får se om man höjer alltså säkerhetsnivån i Storbritannien. Men det är fruktansvärt. Petra, om bara 16 dagar, 8 juni, så går England till val. Hur tror du att den här händelsen kommer att påverka det valet? Ja, det är ju svårt att säga. Nu har man ju sagt i alla fall nu på morgonen att valkampanjerna upphör. Och man har inte sagt någonting om det bara är idag eller om det är den här veckan och så vidare. Men båda sidors valkampanjer står stilla nu ett tag. Så det kommer väl naturligtvis att påverka. Sen vet man ju inte, alltså det finns ju risk för att... Nu får man ju hoppas och tro att inte det händer, men att man plockar poänger här med till exempel hur mycket resurser som polisen behöver och sådana grejer. Att det finns politiska poänger att plocka med en sån här katastrof och ett sånt här terrorattentat. Men förhoppningsvis så står väl de brittiska politikerna över det. Tack för nu, Petra Nordlund, direkt ifrån England.